Sivers Semiconductors har stängt böckerna för Q3 och då är det väl perfekt att jag har vd Anders Storm med mig här idag. Välkommen. Tack, kul att vara här. Kul att ha dig. Siffrorna, vi börjar där. Nettoomsättningen, den växer 19% till 26,5 miljoner för det här kvartalet. Vad är det som driver den tillväxten? Ja, men det är framförallt då att volym kommer igång lite grann inom 5G och sen är det då NRE eller non-recurring engineering från Fortune 100-kunderna inom Photonics. Just det, och om vi kollar lite längre ner i siffrorna så ser vi resultat efter skatt, minus 53, lite drygt miljoner. Det tyngs ju av engångsposter, kan du berätta vad det är som sker där? Jo, men det är ganska stora delar är ju transaktionskostnader för köpet av Mixcom, så vi tar dem nu direkt, plockar in dem i Q3, 37,7 miljoner, så att det är ganska mycket mindre egentligen som är EBITDA-förlusten, så att det är ett ganska bra kvartal ändå ur det perspektivet skulle jag säga. Just det. Mixcom, det här förvärvet som du nämner, det tar ju ganska mycket plats i vd-ordet. Jag förstår att det är extremt viktigt för Sivers. Kan du berätta lite kort vad det är för bolag, varför det, just det är attraktivt och varför 1+1 blir 3 i just det här fallet? Just det. Nej, men Mixcom har ju varit några som jag har jobbat med lite under flera år. Samtidigt har de varit en konkurrent. De har köpt våra 60 GHz-grejer. Och vi har konkurrerat en del saker. De har vunnit några affärer framför oss. Och det är inte så många som har gjort det. Så att det var väldigt, väldigt viktigt för oss att försöka få in dem i familjen istället. Sen har vi ju det här med den tekniken som de har då. Som är väldigt, väldigt bra för basstationer. För satellitkommunikation och för radar och sånt. Där vi inte har varit så starka. Så vi kompletterar med det. Plus att de har även en av ägarna som är Global Foundry. Som står för grundteknologierna. För att kunna göra det både de och vi gör. Så att få in dem kanske bättre marginaler och antal saker. Så att det är väldigt många, listan kan göras lång. Men... Så att förhandlingspositionen ser lite annorlunda ut när ni tillsammans är ett större bolag, Sivers och Mixcom, när ni då besöker Global Foundries och försöker förhandla en bättre deal. Eller hur fungerar det? Ja, både det och att Global Foundries liksom har haft ett R&D-samarbete med Mixcom. De ligger uppe i liksom, norra delen av östkusten, väldigt nära varandra. Har jobbat tätt ihop med Columbia University där Mixcom kommer ifrån. Och på så sätt liksom att fortsätta de R&D-samarbetena, få en annan typ av ska man säga, prislista kanske som kund och sådär, så att det är väldigt viktigt. Apropå prislista så fick jag in en fråga på Twitter här innan om just Mixcom-förvärvet. Där de bad dig förtydliga lite hur betalningen gick till och till vilka nivåer. Ni genomförde någon form av emission för att just göra det. Vi gör en apportemission som är den större delen. Jag tror det är typ 86% eller 85% av köpeskillingen. Och den motsvarar väl en 23,80 eller något sånt där i per aktie. Sen är det också då ungefär 196 miljoner i kontanter som vi då tog in en riktad emission här, 400 miljoner, och då tog vi in på 23,50. Så att det är väl liksom den totala köpeskillingen för första steget. Sen har vi en liten earnout på ungefär 20 miljoner dollar som kan komma in beroende på om de uppfyller vissa mål. Just det. En punkt som du tog upp på din, du har ju en rapportpresentation alltid dagen, samma dag som du släpper rapport, och då tog du upp globala komponentbristen, att det fanns flaskhalsar i leverantörskedjor om jag förstod det här rätt. Kan du breda ut lite, hur påverkar det här Sivers? Det är framförallt på 5G-sidan nu då, och det är två av våra största kunder som har flaggat hårt i sina kvartalsrapporter här precis då, Adtran och Cambium, som går ut med att de ser problem, de kan inte riktigt få tag i de komponenterna de behöver. Så det påverkar ju dem förstås då möjligt att sälja de volymerna. Därav så växer vi bara typ 20% nu. Så att det är väl en bit. Sen är det väl lite så också då att vi ser lite grann. Och vi har kanske hoppats på några fler design wins i år redan. Men när de här kunderna då har fullt upp med att fixa komponenter till sina befintliga produkter. Så får de liksom lägga sina R&D-resurser på att byta till second source-komponenter och hålla på att jobba med det. Så då blir det liksom lite förskjutning i det här istället. Så vi räknar med ungefär som Adtran säger 3-5 månader innan det normaliserar sig igen. Just det, så det är inte i första steget utan andra och kanske tredje steget som Sivers blir lite drabbade i så fall. Ja, precis. Apropå pris och att vi pratade om emission här precis innan, så skriver du i rapporten att den här riktade emissionen, ni tog in pengar, också stärker kassan och öppnar upp för att kanske fortsätta växa både organiskt men också internationellt genom förvärv kanske. Har du sikte på att fortsätta köpa bolag? Alltså vi försöker ju plocka russinen i kakan. Vi valde ju in det här Sivers Semiconductors eller Photonics nu då för ett par år sedan 2017. Nu gjorde vi vår andra köp här. Vi tittar lite grann på olika bolag kanske inom Photonics-sidan nu för att stärka upp om vi liksom får till den här Fortune 100-kunden och sådär. Så där har vi fortfarande liksom möjligheter.
Men ingenting bestämt på så sätt, men det är en del i det hela. Men sen också då liksom att accelerera nu väldigt mycket. Stärka våran, så att säga, kundsida, stärka våran leveranskapacitet och hela det där. Mm. Det är ju väldigt viktigt i den fasen vi är nu, och vi ser med tillförsikt fram emot 2022 och den tillväxten vi förväntar oss. Och slutligen också även en Twitterfråga. Vad kommer vara det viktigaste att åstadkomma under det kommande året, under 2022? Vad kommer fokus ligga? Nej, men fokus ligger ju att konvertera så att säga så många designwins som möjligt in i volymproduktion. Och där har vi ju liksom viss kontroll själva, men det är ju liksom kunderna som styr förstås. Och den andra biten är ju våran fotoniksverksamhet, att den också går över i liksom volymproduktionsdelarna, och att våran Fortune 100 kund går in i pilotlina och de här sakerna. Så att det är väl liksom framförallt de två sakerna, och sen då hela integrationen som ska ske med Mixcom och utnyttja liksom de möjligheterna vi ser där nu. Det är en enorm mängd bra saker som vi kan göra genom det här köpet. Så att där, de tre sakerna tror jag kommer vara de absolut viktigaste nästa år. Kommer se fram emot att se nyhetsflödet fyllas med den typen av PM då, helt enkelt. Anders Storm, tack så mycket för att du tog dig tiden att komma hit. Tack, kul att vara här.